But nah, you're too far away. And om ni vill starta någonting så kan vi göra det. Du tar ingen damage. Du tar ingen damage. Återigen, du tar ingen damage. Jag kommer lägga ut det här på YouTube, Simon. Du hackar. Ja. Ah. Very nice. Det där blir en YouTube-video.